Vi bara säger det är fantastiskt det som har hänt. Jag har så tjänat över 11 000 bara på 2 dagar. Förstår ni, så sjukt! För den här människan ska stoppas. Den här människan ska inte vara på sociala medier. Det är hon och Pontus Rasmusson. De ska sitta i varsin liten hörna. Det är där de ska vara. De ska inte synas, de ska inte höras och de ska inte vara ute offentligt. Den sak som säker, för de skadar andra människor. Hejsan allihopa! Ja, som ni märker så kanske ni ser det att bilden är rätt så mycket bättre nu. Kanske givet mig, jag har inte lyssnat på det, men jag har en ny kamera. Och det är som så va, att den här kanalen är ju grundad på, som jag sagt, jag har ju tragglat det så många gånger nu, men det kommer ju nya hela tiden. Men i alla fall, min kanal är ju grundad på det sättet att den, alltså de intäkterna jag tjänar på kanalen, de satsar jag i kanalen. Så det är inget vinstdrivande i det. Idag tänkte vi ska prata om Emily Bumby. Det har ju hänt en del sen sist. Om man säger så. Alltså. Den. Människan alltså. Hon förundrar mig. Hon gör massa konstiga saker. Hon verkar inte tänka sig för vad hon gör. Så jag tänkte vi ska prata lite om det idag. Vi ska prata lite om Försäkringskassan. Vi ska prata lite om. Alltså hur man deklarerar sin inkomst. Vi ska prata lite om uttalanden. Vi ska prata lite om egentligen allt möjligt. Så glöm inte att prenumerera och glöm inte att tumma upp. Så tycker jag vi sätter fart. I förra videon jag gjorde pratade jag om hennes uttalanden som hon hade gjort mot de med funktionsnedsättningar. Och jag fick jättebra respons på den videon. Det var jättemånga som var engagerade i den videon. Både här på YouTube och även på TikTok. För jag finns ju också på TikTok. Mitt TikTok-konto använder jag egentligen bara för att ja, göra aviseringar för YouTube-kanalen. Så jag är inte så aktiv på TikTok. Men de var väldigt engagerade där. Och jag har fått ganska många olika kommentarer om detta. Och även fått grejer skickade till mig när hon sitter i livestream, den här människan, och säger att hon hade skjutit både Nenne och Anjo om det hade varit lagligt att göra det. Och det kan ju klassas som ett hot, men å andra sidan så säger hon ju att hon vet ju om att det är olagligt att skjuta någon. När man sitter och säger att man ska skjuta någon, men sen bromsar man sig själv och säger att hade jag skjutit dem om det inte varit olagligt att göra det. Och sen göra sånt här pistoltecken. Det tycker jag är lite väl. Ja, det går ju. Det är lite gråzon där egentligen. För hon säger ju i andra meningen att ja, jag hade skjutit dem om det hade varit lagligt att göra det. Sen sitter hon även i livestream och säger att hon ska ha kontakt med socialen på Nenne Frisk då. Att, ja, att hon ska vara på, anmäla henne så mycket så att hon får gå på socialen varje dag, Nenne. Grejen med att anmäla på falska grunder, det är att det är olagligt att göra det. Det heter falsk tillvitelse. Det innebär att om du till exempel anmäler någon till polisen för ett brott som den inte har begått. Eller socialen eller andra myndigheter, så kan det klassas som det. Så det kan vara olagligt att göra det. Men det är inte det första hon har gjort som är olagligt, så det är nog inte det sista heller. Sen har hon då börjat med OnlyFans. Jag har sett hur många screenshots som helst på Instagram story där hon visar mycket pengar hon tjänar på detta. Och det är väl jättekul att man tjänar pengar på det. Även fast jag tycker det är etiskt fel. Men alla bestämmer för sig själva vad de vill göra med sina kroppar. Det är upp till var och in. Men å andra sidan så kan vi ju sätta det så här då.
att går du på Försäkringskassan, vad tycker Försäkringskassan om att du tjänar pengar vid sidan om? De är inte glada för det. Och för det andra så måste du faktiskt deklarera det. Och det finns en, ja, det är ju egentligen en tjänst som, ja, hon tjänar ju pengar som en inkomst på det där. Det blir inkomstgrundande, vilket innebär att de måste skatta för de pengarna. Och sen Försäkringskassan. Och Försäkringskassan tycker inte om det. Nej, de gillar inte alls det. Sen vet inte jag om hon går på sjukpenning eller hon har aktivitetsersättning eller you name it, det vet jag inte. Men du får inte tjäna pengar vid sidan om du går på Försäkringskassan, för det kan bli liv i luckan. Och det vet hon inte om. Eller rättare sagt, hon skiter i vilket. Sen en annan sak med den här screenshoten, för de står, summan står under pending. Tror jag det står eller något sånt. Och det är något som inte stämmer där. Men jag har forskat lite i det. Och det innebär tydligen att det är så att de som har OnlyFans och kan betala för den här tjänsten, så har de 7 dagar på sig att ångra sitt köp. Det är typ som öppet köp. Och då kan det vara så här att de här personerna som har tittat på denna då, människan, ångrar sig och drar tillbaka sina pengar. Så det har ökat jättemycket. Kanske för grund av hennes dumma uttalanden hon har gjort kanske. Kan ju vara så. Eller någonting annat. Och då ökar det jättemycket. Och sen får hon inga pengar för de drar tillbaka dem inom 7 dagar. Det är som ett öppet köp. Så fattade jag. Jag kan ha fel. Vet du om det, hur det är, så kommentera gärna nedan. För jag vet inte. Sen fick jag ju även, alltså grejen är den att det hon gjorde, de här uttalanden hon gjorde angående de med funktionsnedsättningar, det, alltså, det var nog en av de värsta jag någonsin har hört. Alltså det här hon har pratat om, alltså det hon säger, det hon, hennes uttalande, det är helt sinnessjukt. Det är helt sinnessjukt. Och det finns inte ord för det. Alltså, nej. Och jag har försökt att hitta olika grejer som skulle kunna göra det olagligt, men det finns inte. Alltså, det finns tyvärr inte. Det är det som är grejen. Hon klarar sig där i det läget. Hade det däremot varit mot en individ, alltså direkt mot en person, så hade det varit en annan sak. Men när det är generellt så blir det jättesvårt. Men det kanske finns någonting som jag har missat. Det kan ju vara så. Jag är inte bäst i världen, det kan jag ju lova. Utan jag gör sån här grej som tycker är lite intressant. Titta närmare på saker och ting som jag tycker är kul. Och just den här människan fascinerar mig för att hon är inte begåvad. Det är en sak som är säker. Det är den känslan jag får. Jag tror att hon inte har ingen impulskontroll, för hon klippte håret med en live. Jajamän, bara rakt upp. Det såg för jäkligt ut, men hon klippte sig. Jajamän. Och grejen, saken är den att får du till exempel swish-donationer, då är de också skatteskyldiga. Speciellt om du är influencer. För det är det vi går som. Youtubers och influencers som sitter på TikTok och YouTube, det är influencers. Vilket innebär att det kan bli skatteskyldighet på det. Om det inte går som lån. För går det som lån, då ska pengarna betalas tillbaka. Och lån är det ingen skatt på. Så är det. Men då ska också lånet betalas tillbaka. Och där har hon ju haft lite chabbit med. Om man tittar på vad Anja och han har gjort, så kan man ju tänka sig att hon har lite bekymmer med det. Men det spelar ju egentligen ingen roll. Alltså, men det är skatteskyldighet på pengarna i alla fall. Och det är de här OnlyFans-pengarna också. De ska också skattas för. Och när hon väl har skattat för dem, så ser Försäkringskassan det. Och sen blir det liv i luckan. För hon hade gjort ett uttalande och sa att en gång är ingen fara. Jo, en gång kan vara sista gången, kan jag säga dig. För när Försäkringskassan de får nöjs om detta, då blir det lite kul. Inte för att jag skulle ringa Försäkringskassan, för jag sitter inte och förföljer folk. Men det finns kanske någon annan som hon har gjort irriterad som ringer Försäkringskassan. Och då får vi hoppas att de här screenshotsen är äkta.
och inte är fake. För då blir det jobbigt. Ja, jag vet inte riktigt mer vad man kan säga om den här människan. Hon kommer tillbaka, hon blir bannad, kommer tillbaka, hon blir bannad, kommer tillbaka, blir bannad, kommer tillbaka. Ja, och sen ska hon börja sända på YouTube istället. Jag hoppas de stänger ner det kontot med. Det hade varit så skönt att slippa se den människan i mitt flöde. För det är jättejobbigt. Alltså jag klarar inte av det. Det finns de som tycker detta är intressant. Det kan jag förstå. Man kan tycka det är intressant för att lyssna på hur andra resonerar runt ett uttalande. Det kan jag förstå. Men den människan är alltså... Nej. Nej. Det jag fattar inte det. Jag förstår inte. Jag är så trött på den människan i mitt flöde. För den kom upp hela tiden. Och det är den ena grejen och säger domaren den andra. Det är det som är grejen. Och sen sitta och skylta på Instagram med hur mycket du tjänar på din OnlyFans. Och sen går man på Försäkringskassan. Jaha. Det var ju bra. Ni hör hur det låter. Eller hur? Mm. Ja. Så det här var väl allt jag hade kommit med idag. Jag var tvungen att prata ut med lite om detta. Och... jag skickade också ett mejl till en organisation som har hand om, vad hette den? Attention tror jag den hette eller något sånt. Och informerade dem om hennes agerande som hon hade gjort. För de skulle vara förberedda på att kanske hjälpa vissa. För det är en organisation för någon typ av funktionsnedsättning. Så jag tänkte som så att jag fick det egentligen till mig av en följare vet jag inte om det är, men det är i alla fall en som skrev i kommentarerna. Och jag brukar göra som så att är det någonting som jag alltså tycker är liksom viktigt, då kan jag driva det vidare. Och när det kommer till just det ämnet så tycker jag inte att man ska göra såna kåkade uttalande så att man kan skada någon annan, som hon har gjort, Emily Bumby. Det är en sak som är säker. Men jag har skickat ett mejl till den här organisationen. Och jag fick ett svar att de skulle lyfta den frågan uppåt. Och jag hoppas att de gör någonting. För den här människan ska stoppas. Den här människan ska inte vara på sociala medier. Det är hon och Pontus Rasmusson. De ska sitta i varsin liten hörna. Det är där de ska vara. De ska inte synas. De ska inte höras. Och de ska inte vara ute offentligt. Det är en sak som är säker. För de skadar andra människor. Och det tycker jag inte är okej. Så ja, det var allt jag kommer med idag. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Och glöm inte tumma upp. Så ja, då ses snart igen. Hej då! Vad sjukt! Förstår ni? Att jag kan betala 2 hyror plus köpa en telefon. Alltså, detta är typ skitkul.